Jaha tjejer, vad tyckte ni om matchen? Ni är här och supportar Sverige. Ja, jo, men det var synd att de förlorade. Men det var väldigt kul att vara här och bra stämning. Kul att brasilianerna hejade på Sverige. Ja, det var väldigt kul. Ja, men verkligen, var ett sjukt drag. Alltså, de buade ut Tyskland. Ja. Men... vi hade några tyskar precis bakom oss, men ja, vi försökte heja högre än dem. Dålig stämning. Ja. Men vad tycker ni om matchen då? Det var bra tryck i början och på slutet också, i mitten så... vi är lite så rastlösa, så vi blev lite rastlösa, men annars så det var ju... ja, men de bjöd ju på spänning. Ja. De kämpade bra, det var... ja, har du någon silverhälsning till dem? Ja, alltså, det jag tänker är liksom att nu är de säkert missnöjda för att de förlorade, men fattar de har vunnit ett OS-silver. Det är stort alltså. Stort grattis.